du och jag och våra vänner och våra barn lita på att det vi ser på tv och hör på radio är sant? Och hur vet vi att våra åsikter är våra egna? Hur kan vi vara säkra på att de svaga rösterna kommer till tals istället för att skrämmas till tystnad? Jag kan tala om hur. Det finns en människa vi kan tacka. Das ist jetzt noch kurz hinausfallen, ne? Det är denna människa vi kan tacka för nya perspektiv. Det är denna människa vi kan tacka för att vi har en valmöjlighet. Det är denna människa som ger oss ett alternativ till liv och kortsiktighet. Jetzt hat das denn zusammengepasst. Människa vi kan tacka för. Stefan. Weiß ich nicht, guck mal da, moderne Kunst. Reser oss ur tv-soffan och säger: jag har ändrat. Det finns bara ett ord som ger den människan rättvisa. Jetzt denn das zusammengepasst, Stefan. Ich sag doch, neueste Werbegeneration. Oh, da weint mein kleiner Freund. Du prominentes Schwein, du hast deinen eigenen Kinotrailer. Geht gleich weiter.